summer air. Ja, det tror vi. Nu kommer inte jag vara så jäkla snäll faktiskt, för jag tycker att det här var övertänt. Och jag är fortfarande för att ställa en fråga. Har du kontroll på ditt vibrato? Ja. Du har det. Ja. Du måste lära dig här att använda raka toner. För du, när du sjunger med så mycket vibrato, det blir falskt. Och det blir inte bra helt enkelt. Jag är jätteledsen, jag måste säga det. Ja, det var det jag skulle säga. Jag kan säga så här, det här med vibratet har inte stört mig förut, men det stör mig faktiskt idag. Och Anders har rätt i det han säger. Och du är inte ensam om att bli klagad på när det gäller vibratot. Jag stod i studion med Anders och han satte min sång när jag var 25 år. Han sa, kan du för helvete ta en rak jävla ton någon gång? Så att jag fick höra det då med. Ja. Så att du kan det, det handlar bara om träning. Annars tycker jag att du gjorde ett fantastiskt framträdande energimässigt och att det gällde att du tog scenen med jag sång. Tack. Då ska vi tippa lite tillbaka åt andra hållet och säga att du ska ju inte ta bort vibratot helt självklart. Nej. För det är ju ditt trademark och det är det som gör att du inte alls låter som Taylor Swift när du sjunger låten. Det är guld värt bara det. Annars vill jag prata lite mer om den här tjejen som har en sån här brant utvecklingskurva uppåt. Mer än någon annan i tävling just nu. Inte minst modemässigt. Jag måste säga att du klär jäkligt bra i Valmo. Alltså det här är skitsnyggt verkligen. Är det inte fotomodell du ska satsa på rent av? Alexander Bard, vi köper den här. Ja, det här med vibratot. Ja, Alexander har klagat på det tidigare också. Det handlar bara om att släta ut det lite grann. Ja, inte ta bort grann det. Bara. Ja, det ska jag jobba på. Valmo, kom ihåg det. Ja, jag kommer ihåg det. Tack, tack. Tjena, Tove här. Om du vill rusta på mig så ring 099 414 04. Eller smsa Tove till 72 400. Tack så mycket. Min okunskap blottas lite grann. Är det röda som är Valmo eller är det, vad är det? Det finns olika varianter av rött, Per. Ja, men jag har inte koll. Jag vet att jag inte koll på sånt. Det är för mycket heterosexualitet i dig. Du fattar inte sånt här. Nej, okej. Okay. Tack så mycket för ännu ett givande inlägg. Tack så mycket, Alexander. Hörru, Tove. Vad kände du själv kring det här framträdandet? Jag är nöjd. Jag har jobbat väldigt hårt för att liksom utvecklas och det är bara fortsätta jobba och jobba på vibratot som de säger också. Men håller du med om vibratot? För att du, då börjar man fråga om du själv känner att du har koll på det. Eller då var det ju ett medvetet val antar jag att lägga in det så pass mycket. Ja, alltså det är ju ett medvetet val men jag tar ju såklart till mig av deras kritik och jag ska fortsätta jobba på det helt enkelt. Mm. Gillar du country? Ja. Du behöver inte ljuga för mig. Det är helt okej och ärlig. Sådär. Ja, okej, jag förstår. Tove hörni. Tack så mycket. Ja hörni, nu ska vi i den här kvällens idol faktiskt ge er en liten blast from the past. För kolla här. Här sitter ju Leif från Robinson. Robinson Leif! Hallå! Hej, hej, hej. Hur är läget? Ja, det är bra. Det är jättebra. Ja, vad härligt. Kul att vara här. Ja, och Leif är ju här för att han tog in Martin i den här tävlingen faktiskt. Ja. Det var ju du som kämpade och slet med det. Hur tycker du att han sköter sig?
Ja, man kan lätt säga över förväntan, men det säger inte jag. För jag satt på en fest med han, en 40-årsfest. Och sen var det ett gäng pensionärer som var med och sa så här, vi ska gå hem 8. Klockan 2 satt de kvar. Och det var Martins förtjänst. Och önskar låta med Martin. Han är helt otrolig. Så att, inte över förväntan, men ungefär vad jag förväntar mig. Han är otroligt duktig. Leif pratar på lite grann, för han är lite nervös att jag ska ta upp det som han vet komma skall. Det var nämligen ett vad här. Leif sa nämligen så här, att om Martin tar sig hela vägen och vinner Idol, då kommer jag att emigrera till Finland. Det här har du sagt, Leif. Ja, det har sagt. Ja, det har sagt. Och det håller. Ja, ja. Ingen kommentar. Så jag har förberett lite här nu. Du brukar ju ha en sån här Sverige-tröja på dig. Så här har du fått en finsk Suomi-tröja som du kan ha nu. Du, lycka till nu. Martin väntar ju. På honom, säg Martin bara. Martin! Ja, nu kommer han! I fredags så fick jag köra den låten som jag...